slätten en sommarkväll. Jag mötte honom, han var så snäll. Till mitt på slätten han knöt min sko, och vi fick sällskap i Välmansro. Där ute i gräset vi slog oss ner, allt in vid foten utav ett träd. På samma ställe där Välman stod, när han sjöng visor vid Välmansro, då la han handsen allt ut i min. I mina ögon han blicka in, han lovar kärlek och hopp och tro. Han lovar kvällsmat vid Välmansro. Sen la han armen omkring mitt liv. I fjärran hördes ett positiv. Musikens toner satte igång mitt blod, och jag som himmelen i Välmans ro. Sen ville jag ha den maten som han hade lovat när sommaren kom. Han hade lovat med kaviar, men jag fick senapsås på Välmans ro. Då gick han bort att beställa den. Han sa det, vänta min lilla vän. Jag väntar länge, det ska vi tro. Jag väntar ännu vid Välmans ro. Ett minne, det var hans blick. Det var det sista när sommaren gick. Men jag har ett till ut i mitt bo. Sen den där kvällen i Välmans ro. Nu åren flyttat, det svunnit har, och under tiden har han blivit far. Men får jag fattig, jag slår min klor i både honom och Välmans ro. Christer Åberg, Günther Jörres och Göran Almås. Det gör Emigrantorkestern. Välkomna till Nygammal. Det är trevligt det där. Vad var det för någonting du sjöng, inte? Det var en visa som är skriven av Kalle Nämndevann. Och jag tror att historien om den kanske är bättre att Christer berättar. Är Christer bättre på det? Ja, Christer. Ja, det är en visa som skrevs av Stockholmsbonkomikern Kalle Nämndevann. Men det var det stora slagnumret för en annan bonkomiker som kallade sig för Olli Skratthult, som turnerade mycket i Svenska Amerika och här hemma i Sverige i början på det här seklet. Ni kallar det för emigrantorkestern. Vad har det för betydelse? Är det... Ja, det är att vi har grävt fram mycket gamla emigrantvisor, och det är sådana visor vi spelar helt enkelt. Det är det, ja. Det finns en stor skatt förstås på sådana. Ja, vi tror det i varje fall. Jag hade tänkt åka över till Amerika i sommar för att gräva fram det som finns där. Jaha. Du spelade såg här alldeles nyss. Det låter alldeles fantastiskt. Var det en vanlig fogsvans? Det var en vanlig Konsumsåg, 42 kronor. Jag tackar dem så mycket för den reklamen, tackar. Tackar. Ja, så ja. Den såg så pass gammal ut, jag tror inte man kan få tag en ens där. Det är skaftet som är gammalt. Är det det? Okej då. Men det här instrumentet som du har här nu, Christer, det är också rätt egendomligt. Det är banjo på den här sidan, den saken är klar. Men man kan vända på den också. Ja, det är en mandolin på baksidan, så det är ett ganska unikt instrument. Det är verkligen nog det enda som finns i världen, Spetrum. Det är det. Vad har du fått tag i det? Jag köpte av en antikhandlare, och det är förmodligen ifrån England och gjort någon gång i slutet på förra seklet. Ja, det låter fint.
Jag låter fint, ja. Ja, det gör nästa, jag. Ja, nästa låt. Nästa låt är Pelles fantasifyllda Yankee Doodle, en emigrantvisa som är skriven till en amerikansk melodi. Alltså. Ja, varsågod. Och leven del och glömmer inte fället.